Beskriv låten med tre ord. Personlig, relaterbar, äkta. Varför ska vi skicka dig till Lissabon? För att min låt är väldigt bra och jag tycker min låt är väldigt genuin. Och jag tror att så här, det är en låt som alla där ute i hela världen, alla människor kan på något sätt relatera till och känna igen sig. Vad är det sista du gör innan du går upp på scenen? Jag tror jag kommer dricka honung, citron, ingefära, te till sista sekunden innan jag går på. Om du går till Friends på lördag, vem tar du med dig av de andra artisterna? Mariette faktiskt. Kommer du rösta på dig själv på lördag? 100%. Jag gjorde det förra året när jag med Fornow, då bara sprang vi av scenen och bara och ringde 20 gånger och så köttade. Om vi ska bjuda på någonting i baren, vad vill du ha? Rörpang, rörkött. Vem är världens snyggaste man? Leonardo DiCaprio. Vad sover du i? Jag sover naken eller i kallingar. Vad är du för skostorlek? 44. Hur snygg är du på en skala från 1 till 10? Får väl ändå säga att jag är en 8. Beskriv dig själv naken med ett ord. Lång. Lång och smal skulle jag säga. Vad gör du när ingen ser på? Nej, såklart tar man hand om sin personal business. Har du någonsin kysst en kille? 100%. Jag hånglar mig. Vilken var den senaste person som såg dig naken? Min kompis Samuel på FaceTime. För jag FaceTimeade med honom när jag satt och bajsade. Vilken kroppsdel är du mest nöjd med? Ansiktet. Svensk kändis crush. Vem? Från Liamo. Alltså jag har ju en stark till en norsk. Vi är neighbors, vi är lite samma sak. Astrid S. Bortsett från din musik, vad skulle du vilja jobba med? Felicia Olsson. Och jag vet direkt att det är fotbollsspelare, professionell. Men det är ju för sent nu, för då ska man ju börja riktigt tidigt. Men absolut, fotbollsspelare, jag älskar fotboll.